Sen har vi App Spotter. Här satte jag en trea, 16 juli var det. Och då sa jag att fortsätter det här mönstret med svagt lägre bottnar och svagt lägre toppar, så kommer jag svänga över åt det mer negativa hållet. Jag var neutral då. Och tittar vi vad som har hänt efter den 16 i sjunde när vi var här borta, så kan vi konstatera att vi har fått faktiskt lägre toppar följt av en ny lägre lågpunkt här borta. Och däremot så är det inte något dramatiskt. Det är inte lika stort säljtryck som vi har haft i en del av de här nya ställen tidigare då. Men det är fortfarande inte ett positivt utseende. Jag är inte jättenegativt inställd, men det är fortfarande så att det är större chans för tillfället för fortsatta nedgångar än uppgångar.